Ni är alla varmt välkomna till det här seminariet. Jag heter Anna Eriksson Glad, jobbar med ledarutveckling här i Västerås stad. Och jag hälsar Joakim Beijbom särskilt välkommen. Han ska ta med oss på en resa. En förändringsresa som började i diket för Sida. Ja, ungefär så. Kan vi påstå. Det fanns politiska krav på att förändring behövdes inom Sida 2010. Det var också en intern insikt. Ekonomin var dålig. Ledningsstrukturerna fungerade inte. Styrsystemen fungerade inte. Och inte heller kulturen. Så det var liksom allt på en gång. Och dessutom så var ambitionen att göra det här med bibehållet engagemang. Kanske också ett ännu större engagemang bland de som blev kvar. De som inte behövde lämna Sida. Och då är min fråga, hur lyckades ni med det? Ja, tack. Jag Joakim Beijbom heter jag då, som sagt. Och eftersom vi inte är så många så ser jag fram emot kanske att vi kan ha lite interaktivitet och samtal. Känner ni er trygga i gruppen så tänker jag att då kan ni säkert komma med frågor och instick och egna erfarenheter under den här resan som jag ska ta er med på. Och det handlar då om biståndsmyndigheten Sida. Och Sida är då en svensk myndighet som jobbar med att förmedla vårt gemensamma stöd till andra länder. Vi fattar beslut om 18 miljarder kronor varje år som går till olika länder, ett 40-tal länder runt om i världen, för att de ska kunna utvecklas i rätt riktning. Minska fattigdomen, få fler flickor i skolan, få tillgång till rent vatten och så vidare. Och den här resan börjar som sagt i diket, och på 2010. På våren 2010 så hade myndighetens Sida överskridit sin anslagskredit och hade en akut ekonomisk kris och behövde spara 45 miljoner kronor. Men historien började egentligen tidigare än så. För 2006 tillträdde alliansregeringen med ett nytt statsråd för bistånd som ville reformera mycket av biståndet. Och myndighetens Sida var en del som behövde reformeras. Och 2008 tillsatte man en ny generaldirektör som skulle leda den här reformeringen, som heter Anders Nordström. Men reformeringen gick inte tillräckligt fort och resultaten blev inte tillräckligt bra. Och dessutom så hamnade vi då i den ekonomiska krisen. Så det kom en insikt hos den politiska ledningen att man behövde ett skifte i ledningen på den här myndigheten för att kunna genomföra det här nödvändiga reformarbetet av politikområdet, utvecklingssamarbete. Så från en dag till en annan så fick vi på myndigheten, vi anställda, veta att era generaldirektör får inte vara kvar längre, utan ni får en ny generaldirektör. Det är ganska ovanligt i på svenska myndigheter att man låter en generaldirektör gå. Det händer ibland. Så Sida fick en ny generaldirektör, Charlotte Petergonitska, en ny överdirektör som kom från Finansdepartementet som heter Bo Netz. Vi fick en ny instruktion av regeringen, så man förtydligade uppdraget för myndigheten. Man tillsatte en styrelse med fullt ansvar. Dessutom så gav man Ekonomistyrningsverket ett särskilt uppdrag att ge stöd till den andra myndigheten. Som man sa, till man fick en ekonomisk överrock, kan man säga. Så vi skulle få bukt med ekonomin. Samtidigt så hade vi krav på oss att då reformera, att fasa ut bistånd i vissa länder, öka i andra länder, framförallt i konflikt- och postkonfliktländer. Och genomföra nysatsningar inom en del områden. Vi skulle öka samverkan med näringslivet. Vi skulle öka stödet till demokrati och yttrandefrihet. Så allt sammans var ett väldigt tydligt förändringsuppdrag för den här nya ledningen. Under 2010 så påverkade naturligtvis den här negativa situationen bilden av oss som myndighet. Jag jobbar ju med kommunikation, jag är kommunikationschef, så jag följer ju medierapporteringen och mediegenomslaget. Och om ni är en allmän intresserad svensk som inte följer just utvecklingsfrågor, global utveckling och bistånd, då har ni förmodligen bara noterat rapportering om Sida vid typ tre tillfällen de senaste 8 åren.
Det var väl då 2007 när Riksrevisionen kritiserade oss väldigt mycket och vi hamnade primetime tv. 2010 när våran GD fick sparken. Och möjligen den här hösten när våran GD kritiserades i SVT-rapport i samband med att hon anställdes. Stämmer det? Ungefär? Kanske. Så 2010 var det väldigt mycket braskande rubriker om att regeringen tyckte att det här går för dåligt, vi sparkar ledningen, biståndet funkar inget bra, Riksrevisionen kritiserade oss. Och den här uppmärksamheten, den skapade naturligtvis en dålig självkänsla hos medarbetarna i uppdraget faktiskt. Att man känner att, men att de andra tror inte att vi gör ett bra jobb. Men samtidigt så skapar det väldigt stort tryck i förändringsarbetet. Om man ska förändra någonting och ska få med sig människor så finns det en vinst i att det finns en känsla av att det är nödvändigt. Och att man får en sån här negativ publicitet kan faktiskt innebära att det blir lättare att driva förändring. Den här styrelsen tillträdde med väldigt tydligt förändringsuppdrag och på sitt första styrelsemöte så bad de generaldirektören och ledningen att ta fram 13 olika rapporter som de behövde om allt från detaljer från personalkostnader till antikorruptionsarbete och hur vi styr och ställde på myndigheten. Den här akuta ekonomiska situationen handlade framförallt då om att få ner, betyder framförallt att vi började få ner kostnaderna. Så vi genomförde en ganska radikal omorganisation. Sida en myndighet som har i nuläget knappt 700 medarbetare. Och vi hade vid det här tillfället lite över, ja, uppe på nästan 900, 860 kanske eller något sånt där. 850 kanske vid det tillfället. Vi minskade antalet anställda ganska rejält och vi minskade också antalet chefer. Procentuellt kanske lite mindre än antalet anställda. För att visa att det var också en effektivisering av verksamheten som behövdes. Vi gick från en matrisorganisation till en linjeorganisation. Som också hade att göra med förändringsarbetet. Att det skulle bli lättare att genomföra förändringsarbetet med tydligare ansvarskedjor på myndigheten. Att det skulle vara tydligare vem som har ansvar för resultatet. Vi genomförde det här med under en ganska snabb process under hösten 2010. Och under en period den hösten så var det faktiskt bara generaldirektören och överdirektören som visste att de hade jobben kvar. Alla andra visste inte om de hade jobben kvar. Och sen tillsattes då först en serie chefer på avdelningschefsnivå som fick uppdrag att genomföra de andra förändringarna. Sen var det naturligtvis en process med kretsindelning och inplacering då, utifrån kompetensprofiler. Men sammanlagt så var det ganska många som fick lämna myndigheten och fick sjösatt en ny organisation. Var det då, kunde man då se de här bristerna på andra sätt? Ja, om man läste Sidas årsredovisning så fanns det ju även där tydliga krav på förändring från Riksrevisionen som granskar vår verksamhet. Så tittar man 2010 då så hade vi 3 tydliga brister som uppmärksammades av Riksrevisionen i årsredovisningen. En som handlade om att det interna regelverket inte följdes tillräckligt mycket. Att vi inte följde den här förordningen för intern styrning och kontroll som det heter. Det vill säga hur man kontrollerar och följer upp internt. Och sen så att vi inte hanterade biståndsinsatserna på bra sätt. Så den här interna problematiken visades också i externa granskningar. Successivt så har vi då under åren betat av de här bristerna en efter en. Och hade förra året 2013 då inte några brister kvar som Riksrevisionen kunde anmärka. Och den absolut viktigaste delen i den förändringen, det var att vi tittade väldigt, väldigt noga på våran kärnprocess, våran huvuduppgift. Som är att hantera bidrag och finansiering för utvecklingsinsatser i andra länder. Det är huvuduppgiften. Och då tittade vi väldigt noga på hur ser den ut egentligen.
Är det många här inne som jobbar med processorientering? Ganska många, några, lite grann. Det har varit det finns ju alltid trender i organisationsutveckling och offentlig förvaltning. Processkartläggning och processorientering har ju varit en sån trend som har kommit ganska starkt. Man tittar på processer och då kan man gå olika långt i det. En del blir liksom en processorienterad organisation, det vill säga att allt man gör utgår från processer och sen så börjar man organisera sig och sätta resurser utifrån sina processer. Så riktigt så långt har inte Sida gått. Däremot så har vi haft ett processorienterat analyssätt. Så vi har tittat på vilka processer har vi och sen så har vi identifierat de vi har, de som genererar värde. Och för de absolut viktigaste så har vi gjort kartläggningar och dokumenterat och beslutat hur de ska se ut. Och den viktigaste då, att hantera bidrag för insatser, den har vi gjort en rejäl kartläggning av. Och delat upp då i olika moment. Vi planerar en så kallad beredning, det vill säga att vi har en idé om en organisation som behöver stöd. Vi bereder och avtalar ett sådant stöd till en organisation eller en samarbetspart. Och sen så har vi då en cykel där vi följer upp och resultatstyr med den här organisationen som genomför arbetet. Och sen så avslutar vi insatsen. Och det här systemet, det är då en process och en regel. Och sen så för den processen och regeln så har vi också skapat då ett webbaserat verktyg som alla medarbetare numera använder när de hanterar då biståndsinsatser. Och innan vi gjorde den här så hade vi också en regel och vi hade metoder och vi hade särskilda dokument som man skulle ta fram. Men utan det här stödet som man hade så var det de facto så att det såg ganska olika ut när olika enheter och olika medarbetare gjorde de här analyserna och hur man följde upp. Det blev också mycket manuellt arbete för att följa upp att alla följde reglerna. Så den stora vinsten av att göra den här kartläggningen och ett webbaserat system är att det har förenklat. Det har blivit lättare att göra rätt därför att man följer processen och det har blivit lättare att följa upp att alla gör rätt därför att man får in informationen digitalt och kan göra automatiska uppföljningar. Så de här förändringarna skapar en väldigt stor press på personalen. Skapar också en sorts förtroendeklyfta mellan ledningen och personalen. Och hur tog vi oss an det? Ja, vi jobbade extra mycket med att skapa en samsyn i ledningsgruppen. Oerhört viktigt kring målen av den här förändringen. Men också att vi jobbade med chefer på olika nivåer som förändringsledare och gjorde särskilda utbildningsinsatser för dem så att de skulle kunna ta sitt ledaruppdrag. När man driver förändring som chef så är det ofta så blir man representant för ledningen och om man inte förstår varför själv så är det väldigt lätt att man ställer sig i gruppen istället. Och då kan man gör jobbet men man förmedlar inte varför vi gör förändringen med hela sitt agerande. Och det var något som var oerhört påtagligt i början av den här förändringsprocessen. När vi jobbade under hösten 2010 med att säga upp medarbetare och inplacera medarbetare. Så blir den högsta ledningen väldigt ensam i att driva förändringen. Där chefer på lägre nivåer som först inte vet om de har jobbet kvar. Sen får jobbet och sen ska fortsätta att driva förändringen. Behöver ganska lång tid på sig för att förstå varför och kunna stå för förändringen inför sina medarbetare och kunna driva den. Så därför jobbade vi väldigt mycket med att ge dem särskilt stöd, särskilda utbildningsinsatser och särskilda ventilationstillfällen. Man behöver kunna få ventilera vad man tycker och tänker och få möjlighet att själv uttrycka sin oro i en grupp där man känner sig trygg för att i nästa skede kunna möta medarbetarna och vara trygg utan en oro. Vi jobbar också med tydliga principer kring hur vi ville kommunicera i förändringsarbetet. Och då satte vi upp principen att det skulle vara öppet och att det skulle vara icke godtyckligt och att det skulle vara tydligt.
Och sen jobbade vi med olika verktyg beroende på var i processen vi befann oss. Med personalmöten och med digitala kanaler, det vill säga chattforum där man fick vara anonym till exempel. Vi jobbade också med särskilt fysiskt nyhetsbrev som vi skickade ut som handlade om förändringsarbetet. Så att, och kanalerna förändrades över tid beroende på vad som behövdes. Men de här principerna försökte vi hålla fast vid hela tiden. Och vi frågade medarbetarna efteråt hur de hade uppfattat kommunikationen under förändringen. Det är också en student som har gjort en studie, gjort en uppsats om den här förändrings, just om förändringskommunikationen. Och det var väldigt glädjande att se att de faktiskt höll med om att vi hade varit så att säga öppna och att processen uppfattades som mycket godtycklig. Även om man så att säga tyckte att förändringen var jobbig och en del fick ju också gå som ett resultat av förändringen. Men man tyckte ändå att det hade funnits en öppenhet i processen och en möjlighet att uttrycka sina åsikter hela vägen igenom. Ja, under... Man kan säga att den här ordning och reda agendan, att jobba med intern styrning och kontroll som första fokus och få på plats då väldigt tydliga processer och tydliga ansvarskedjor. Det arbetet pågick från hösten 2010 och under hela 2011 och en bit in på 2012 kan man säga. Och det är väl inte slut än idag, men det var då det var liksom huvudfokus för ledningen. Det var det som var högst på agendan. Och när vi kommer fram mot 2012, slutet på 2012 och börjar gå in i 2013, så märker vi att stämningen på myndigheten och de här förändringarna börjar sätta sig och man börjar känna en effekt av de här förändringarna. Och då börjar vi kunna titta lite mer framåt. Vi börjar kunna se lite mer vart är vi på väg. Var ska vi lyfta härnäst? Hur ska vi kunna jobba med också att utveckla verksamheten? Och på ett bättre sätt ta oss an då de förändringar som myndigheten står inför. Och de förändringarna som den politiska ledningen vill se i biståndet också. Och då är det så här i myndighetsvärlden att man har ett politiskt uppdrag. Och sen är det rätt olika om man jobbar med visioner eller inte. Hur många här inne har en vision på sin arbetsplats? Ni har en vision? Ja, alla har inte det. Vi har numera en verksamhetsidé. Som man skulle kunna kalla för en vision, kanske. Men vi bestämde oss för att jobba med det. Vi bestämde oss för att jobba med att analysera det tillsammans med medarbetarna. När vi hade varit igenom ordning och reda perioden i förändringsarbetet, då kom vi in i titta framåt perioden i förändringsarbetet. Titta framåt tillsammans. Och då började vi med att analysera vad har vi för förmågor? Vad är det vi liksom ska vara bäst på? Vad är det vi vill lyfta fram internt? Så vi ägnade personalmöten och vi ägnade enhetsdiskussioner. Vi gav i uppdrag att prata, att alla medarbetare skulle få med och bidra till vad är det myndigheten har för förmågor. Och det här är exempel på sånt som kom upp. Att vi vågar ta risker, vi är snabbfotade, vi kan tillämpa analytisk kompetens. Vi kan ha en balans mellan det här analytiska och kontrollen och vi bidrar med mer än pengar, vi kan bidra med kunskap och så vidare. Och sen gjorde vi ett arbete där vi jobbade med också med intressenter, alltså vad förväntar sig omvärlden av oss. Så vi jobbade med ett inifrån perspektiv där vi liksom fick själva vaska fram förmågor. Sen jobbade vi med ett utifrån perspektiv. Vad förväntar sig andra av oss? Och då jobbade vi med en metodik där man fick liksom säga, vad vill vi att den här personen ska säga om oss i framtiden? Om vi har varit framgångsrika.
Och då jobbar vi med det på olika nivåer också. Då hade vi innan definierat vilka är de viktigaste intressenterna. Uppdragsgivare till exempel. Samarbetspart som får stöd, en sån. Vidare informatörer, en tredje sån. Och exempel då som kom fram var att man ville till exempel att man kan ta del av vår analys, eller man tycker att vi lyssnar bra, eller man tycker att vi är tydliga, eller man tycker att vi har. Så i den här övningen så fick man då vaska fram vad intressenterna ville. Och den tredje delen vi gjorde var vilka värdeord vill vi ska analysera. Vilka värdeord vill vi ska känneteckna vår verksamhet? Så då jobbade vi med värdeordsarbete och skapade såna här, en mängd såna här ordmoln. Och allt det här landade till slut då i en verksamhetsidé som nu då leder oss framåt i vårt arbete. Som vi har då vaskat fram tillsammans med medarbetarna. Och som lyder så här. Vi finns för att stimulera hållbar utveckling och rädda liv. Och vi strävar efter att leda förändringen som utrotar fattigdom. Och vi är öppna, målmedvetna och modiga. Och jag har varit med om tidigare sådana här projekt där man jobbar med att ta fram en vision. Vi hade på myndigheten ett projekt 2008-2009 ungefär. Där vi tog fram en vision. Och den visionen landade i betydligt fler ord. Och gick aldrig någonsin att använda, om jag ska vara helt ärlig. Medan den här verksamhetsidén som vi kallar den då, som man också kan kalla för vision om man vill. Genom att den har jobbats fram av oss tillsammans och har sammanfattats i de här korta meningarna. Det faktiskt har redan liksom börjat användas och går att omsätta i praktisk handling på ett helt annat sätt. Och den går att komma ihåg. Det finns ett värde i att göra den här processen på alla arbetsplatser. Men det finns också ett värde i att göra den ganska vid rätt tidpunkt, tänker jag. Och att göra den ganska kort. Därför att hade vi gjort den här processen 2010 eller 2011 så hade vi inte haft förtroende hos alla medarbetare för att ledningen kan leda det här arbetet och vara de som formulerar en verksamhetsidé baserat på det som jag är med och bidrar till. För förtroendegapet var ganska stort då. Medan vi 2013-2014 är i en situation där förtroendet för ledningen är tillräckligt bra och man känner att om jag är med och bidrar nu, jag lägger av min tid för att påverka, då vet jag att det tas om hand på ett bra sätt. Och det för, den förutsättningen måste finnas på plats. Så vi är nöjda med alla andra till detta. Baserat då på den här förändringen så har vi också kunnat jobba med verksamhetsutveckling på ett helt annat sätt. Och en sån verksamhetsutveckling som har varit en röd tråd under de senaste åren, det är att öka fokus på resultat. Och en del i det handlar om att leda uppdragsgivaren i att ställa relevanta resultatkrav. Om ni har hängt med lite grann i biståndet så finns det biståndskritiker som säger så här: ja, men biståndet, ingen vet vad det leder till, säger de. Man kan inte visa några resultat av biståndet. Generaliserar. Och så finns det andra som säger, jo, men biståndet har ju gett fantastiska resultat. Det har ju bidragit till att vi idag har 9 av 10 barn som börjar skolan. Det hade vi inte för 20 år sedan. Det har bidragit till att barnadödligheten har sjunkit med 35% på 20 år. Därför att biståndet har betalat för massa vaccin, till exempel. Eller att mödrahälsan har ökat jättemycket så att på 20 år så har 50% fler kvinnor överlevt graviditet och förlossning. Och det hade vi inte haft om inte biståndet hade varit med betalat för barnmorskutbildning och för preventivmedel och så vidare. Så beroende på vem man frågar kan man få olika svar. Och den här debatten har varit liksom en väldigt viktig del av vår förändring. Att öka vår förmåga att beskriva resultaten. Ett exempel på det är hur vi då har jobbat i dialog med uppdragsgivaren. Om man tittar på den första formuleringen här så det är ett politiskt mål som vi har fått att uppnå ifrån regeringen.
tidigare. Den gamla strategin för biståndet till Zambia innehöll det här målet. Att det svenska biståndet skulle bidra till en förbättrad hälsosituation för fattiga kvinnor, män, flickor och pojkar inom ramen för ett effektivt och decentraliserat hälsosystem som utgår från rättighetsperspektivet och tar hänsyn till jämställdhetsfrågor och minskad spridning av HIV. Det är ett ganska ambitiöst och ganska knepigt mål att uppnå. Är det ett mål som man kan säga så här, okej, nu jobbar vi här i 4 år och sen så hittar vi några samarbetsparter och sen så investerar vi dem och så genomför de en massa arbete. Och sen ska vi kunna bocka av det här målet. Det kommer att bli ganska svårt. Därför att vi tar liksom på oss att det ska ske i ett effektivt decentraliserat hälsosystem som tar hänsyn till jämställdhetsfrågor. Frågan är om Sverige har ett effektivt och decentraliserat hälsosystem som tar hänsyn till jämställdhetsfrågor. Det vet jag inte. Jag vet inte om vi kan bocka av det någonstans i något landsting överhuvudtaget. Så att en del av den här liksom förändringsresan handlar också om att formulera relevanta och bra mål i dialog med uppdragsgivaren. Det nya målet i den nya strategin för Zambia som då beslutades förra året, det är det som står under då, att det är förbättrad tillgång till en kvalitativ hälso- och sjukvård för kvinnor och barn under 5 år med ambitionen att Sverige bland annat ska bidra till, och då är det liksom en kvantifiering, så då är det ett mål som man har tagit ner på en mer hanterbar nivå. Och det är mål som vi, när vi har ett underlag, har sagt att det här kommer vi att kunna mäta och följa upp. För att den här typen av information vet vi att vi kan få fram. Och vi vet att vi kan koppla då det bidrag som vi gör till den här förändringen. Men om vi däremot har det första målet så kommer vi aldrig att kunna göra kopplingen mellan det vi är med och skapar och en förändring. Så det är en ganska viktig del i vårt förändringsarbete. Och om man inte har gjort den här ordning och reda resan först med intern styrning och kontroll, då har man ingen bra dialog med sin uppdragsgivare, kan jag berätta. Men när man har gjort en ordning och reda resa och har intern styrning och kontroll på plats, så kan visa att Riksrevisionen inte längre anmärker på hur vi hanterar våra biståndsinsatser. Då har man uppdragsgivarens öra när man kommer med förslag på hur man ska formulera resultat i de styrdokument som vi får. Så att dialogen med uppdragsgivaren kring resultatfrågorna har förbättrats väldigt mycket. Ett annat sånt exempel på förändringsarbete som vi driver. Ja? En fråga apropå, för det är olika upplösningsgrad vi talar om. Att analysera uppgift och så mål därefter. Mm. Det här talet 38 000, ja. Det är inte med regleringsbrevet, antar jag. Nej, det är det inte. Utan myndigheten styrs ju på ett regleringsbrev för hela myndighetens verksamhet. Men sen så styrs vi också på strategier för anslagsposter och länder. Absolut. Så att för Zambia finns det liksom en särskild. Ja, tack. Mm. Det är där är precis. Tack. Men det som är viktigt då är att om vi då styrs på en strategi, det är att sen vill vi kunna beskriva våra resultat på helheten. Så vi har också jobbat med att utveckla en ny modell för resultatkommunikation. Det vill säga, hur samlar vi ihop då 38 000 ifrån Zambia till en nivå där vi ser det svenska bidraget på helheten. Så att vi jobbar då med att bli bättre på att få relevanta kvantifierbara mål från vår uppdragsgivare. Följa upp de insatser av olika länder för att sen kunna aggregera dem och säga så här, men på helheten så gör vi den här skillnaden genom det svenska biståndet. Och då har vi tagit fram den här modellen där vi helt enkelt bestämmer att på de här nivåerna ska vi prata om resultaten. Vi ska prata om den enskilda individens upplevda förändring. Vi ska prata om insatser, projekt och program. Vi ska prata om det svenska bidraget inom ett särskilt område, till exempel barnhälsa eller mödrahälsa. Och vi ska prata om den globala förändringen som vi är med och bidrar till. Ett exempel då kan vara en humanitär situation i Somalia. Och då kan vi använda oss av den så att säga, indikatorn som handlar om hur många som får matbistånd. Och så kan vi se hur mycket bidrar just det svenska bidraget med. Och sen så kan man ha en individ som beskriver sin förändrade situation. En annan viktig del är då verksamhetsutveckling och verksamhetsförändring. Det är att vi genom att, så att säga, ha ordning och reda på huvuduppgiften så kan vi titta på hur kan vi göra större skillnad genom att jobba genom andra.
Och där har varit, som jag sa, en politisk styrning har varit jobba mer med näringslivet. Och bakgrunden till det är att biståndet är viktigt och ambitiöst. Och Sverige är ett av de mest ambitiösa biståndsländerna i världen. Men om man tittar på globala finansiella flöden så är biståndet en minskande andel. Alltså att pengarna blir mindre viktiga över tid. Därför att företagsinvesteringar är mycket större. Det är kanske 6-7 gånger större. Remitteringar, pengar som folk skickar till varandra, är kanske 4-5 gånger större än biståndet. Så att jobba med företag och jobba sida vid sida, om man säger då, om man ska använda en ordvits, med en biståndsinvestering och med företagens investering kan vara ett sätt för oss att få större utväxling på våra pengar. Och därför har vi skapat det nätverket som heter Swedish Leadership for Sustainable Development, där drygt 20, det är väl 25 svenska företag är med och egentligen diskuterar hur deras affärsmodeller kan bidra till de målen som vi har för utveckling. Och som en sidoeffekt av det här så kan det då trilla ut samarbetsprojekt också, så kallade partnerskap, där företagen ser att de har en affärsmöjlighet och där vi ser att om vi gör någonting parallellt med den affärsmöjligheten så får vi utvecklingseffekter. Och då går inga pengar till företaget. Ett exempel är att Volvo har en vidareutbildning i Etiopien. De har en marknad i Etiopien, men de tycker att det finns för få mekaniker och en för dålig eftermarknad. Och då vill de starta vidareutbildning för mekaniker. Och då kan vi parallellt med det göra ett samarbete med ILO och den etiopiska utbildningsmyndigheten. Som gör att okej, det här blir en skola för hur man gör med vidareutbildning. Eftergymnasial utbildning helt enkelt. Och sen så kan det skalas upp och användas som en modell för hur man skapar fler arbetstillfällen i landet. Och det här då är ett exempel på hur vi utvecklar verksamhet. Och som då också hänger ihop med så att säga att först ha gjort sin hemläxa och ordning och reda. För de här företagen skulle inte komma till vårt nätverk och prata med oss om vi inte hade gjort den här ordning och reda resan först. Hade du en fråga? Nej. Jag såg något i ögonvrån. Jag måste bara spetsa till eftersom du är kommunikationsman här. Ja. Är det okej att säga att Sida stöder svensk export? Nej, det är inte okej att säga att vi stöder svensk export. Nej. Det är det inte. Och det är också så att vi gör såna här private-public partnerships som det kallas, alltså samverkan med företag oavsett om de är svenska eller inte. Vi har ju vårt huvuduppdrag i botten som handlar om att skapa bättre förutsättningar för människor och minska fattigdomen. Och om vi hittar ett partnerskap där vi kan göra det, då gör vi det. Sen är det så att vi har ju naturligt ett nätverk som är fler svenska företag än utländska företag. Den här förändringen syns faktiskt också då internt. Om man tittar då på, vi gör ju som alla andra, gör vi organisationsmätningar och frågar medarbetarna vad de tycker och tänker och hur de mår. Och, så där. Och då har vi ju gjort det ungefär vartannat år de senaste 25 åren eller någonting. Och nu gjorde vi en sån i år och då visade den att vi har faktiskt den bästa mätningen på sen 2006 vad gäller arbetstillfredsställelse, trivsel, att man rekommenderar att andra ska jobba på Sida, att man tycker att det är meningsfullt att gå till jobbet, att man tror att ledningen gör rätt saker och så vidare. Så att och då kommer jag tillbaka till det här med negativ publiciteten. Ni är säkert flera som senast ni hörde talas om Sida innan ni kom hit idag, så var det när ni kollade på SVT-rapport i samband med valet, när min chef då kritiserades därför att hon i samband med att hon började på Sida fortfarande hade en ersättning från sin tidigare arbetsgivare. Och då var det mycket, det var en seriereportage i TV. Och det var någon som frågade mig häromdagen, det var du som frågade mig häromdagen bara, är hon kvar? Alltså? Jobbar hon kvar? Och det gör hon. Och då kan man säga så här, hade hon gjort det om hon inte hade lett det här förändringsarbetet på myndigheten först? Jag vet inte. Det är ju en förtroendefråga. Om man hamnar i en sån situation och så får man kritik. Om man då samtidigt har en personal som säger så här, det här stället sköts jättedåligt. Jag är jättemissnöjd med ledningen, vi har ingen ordning och reda. Och sen så har man en politisk ledning som tycker att det verkar inte riktigt funka det där. Då hade det varit en jättebra anledning att låta henne gå.
Men om man däremot är i en situation där, ja, men verksamheten funkar ju rätt bra. Vi ser ju att det förändras och blir bättre och bättre. Och medarbetarna säger så här, ja, men, jo, men det är bra nu, det är bättre än på 10 år. Då är det mycket jobbigare att sparka en person i det läget. Så tänker jag som kommunikationsexpert. En intressant passus där är att det framstod ju som att hon var helt ny i media. Ja. Lite så, om man inte hade det som huvudfokus, då kunde man få känslan av att hon har precis tillträtt. Ja. Det var inte så. Nej, det var en gammal historia som kom fram så att säga, som inte var känd. Jag tänkte stanna där. Och jag har väl gjort några såna här lärdomar, men det var jag inne på redan, hur vi har jobbat och hur vi har tänkt just kring mellanchefernas roll och ledningens roll och funktion. Och att ha en tät dialog med uppdragsgivaren. Vi tackar så jättemycket för en väldigt konkret genomgång av er resa. Men jag undrar, är någon som har någon avslutande fråga? Jag heter Petter Dikon från Lantero, visselblåsarsystem. Vi har haft ett visselblåsarsystem under ett par år i alla fall. Ja, har vi. Jag har fått intrycket av att det är en ganska enkel, nästan lite primitiv. Du skulle jättegärna få förklara hur den funkar. Det är möjligt att det är att jag har inmärkt väldigt mycket också. Berätta gärna lite om visselblåsarsystemet. Vi har ett visselblåsarsystem som är ett sätt att tipsa oss om korruption helt enkelt. Och det är en webbtjänst där man kan skicka ett krypterat meddelande till oss. Och då har vi en särskild utredningsgrupp. Vi har 3 personer som jobbar med att utreda korruptionsmisstankar och ge stöd till linjechefer när de har korruptionsärenden. Och den utredningsgruppen sitter under GD, direkt i GD-staben. Så de rapporterar till generaldirektören, men de då stöttar hela verksamheten. Och de får in, via då visselblåsarsystemet får de in, jag tror de fick in kanske 60 tips eller något sånt där på 1 år förra året. Och vi fick sammanlagt in ungefär 120 tips förra året. Så att det kommer in en del den vägen. Men kvaliteten på visselblåsartipsen är sämre än kvaliteten på de andra tipsen. Det är oftast därför att det, alltså ett sånt system blir också ett system för missnöjesyttringar. Så att man liksom, man tipsar om sånt som man tycker är liksom dåligt. Man har inte fått det stöd man ville ha, eller man tycker att någon gör ett dåligt jobb eller sådär. Så det blir inte riktigt, det blir inte samma kvalitet. Däremot så är det ju så att det har faktiskt ökat antalet tips. Så i den meningen har ju visselblåsarsystemet fungerat. För det är ju tips som vi inte hade fått om vi inte hade haft visselblåsarsystemet. Jag vet inte vad du menar om att det är primitivt. Det är liksom en tipsfunktion med som är krypterad. Och det är egentligen bara en brevlåda då som tar emot. Ja, och sen hanteras det då av en... Vilka är det som administrerar det? Det är upphandlat. Det är ett företag som jag inte minns vad de heter. Som administrerar liksom tipsfunktionen och sen lämnar det till utredningsgruppen. Men det är inte PVC längre? Ja, det vågar jag inte svara på. Men utredningsgruppen är ju de som sen liksom värderar tipsen. Våra egna antikorruptionsrådgivare värderar tipsen. Ja, och lite mer om visslarfunktionen kommer på eftermiddagen. Spännande. Men med det så vill jag tacka dig så jättemycket. Tack så mycket.